Efter strykningar, 10 ekipage bakom bilens vingar, lopp 4 har 100 meter kvar till start. Galopp för trio har Garbo från början, 8 Elken Secret Love med där invändigt, 6 Novell Isabel, 3 7 Darling Simoni. 8 Elken Secret Love utvändigt, 7 Darling Simoni, 3 6 Novell Isabel. 7 Darling Simoni är ny ledare. Tittar vi en bit ner, 4 1 Flying Garbo. Med 7 Darling Simoni främst upp till de första 500 kilometer. Tiden är 14. Med som femte 10 Farikan på dennes utsida. 12 Tegna Jet som i sin tur följs av 2 Livy Mermaid. Just nu som trea i andra spår, 9 Global Wonderland, därefter 11 Jolene Boko, invändigt återkommande 3 O'Hara Garbo. Tätten med mindre än 1300 meter till mål, anför det gör 7 Darling Simoni med i ryggen, 8 Elken Secret Love. Upp till varvning kilometer, tiden 16,4. Först i andra spår. Diskvalificerad häst nummer 3, O'Hara Garbo. Paul Mahoney, diskvalificerad häst nummer 3. Artigna Jet 2, Livy Mermaid, sedan 9 Global Wonderland, 11 Jolene Boko. Vi ska alldeles strax ut på långsidan, 7 Darling Simoni för i ryggen, varande 8 Elken Secret Love, 12 Artigna Jet i andra spår, 4 2 Livy Mermaid. Då kommer attacken en bit ut i banan från 9 Global Wonderland. Här med ett halvvarv till mål in i svängen. 7 Darling Simoni. 12 Tegna Jet på utsidan. Längre ut i banan 9 Global Wonderland. Övertag just nu för 12 Tegna Jet. Som på sin utsida har 9 Global Wonderland. Nu är de här vid upploppets början. 12 Tegna Jet, 9 Global Wonderland. Det är hundringen till mål. 12 Tegna Jet, 9 Global Wonderland på utsidan. Är i närkamp sista biten. 9 Global Wonderland. Resultat